60 years in the business has made Ramirent one of the leading rental solutions companies in Europe. The company has kept advancing it in a mixed market environment and built a solid foundation for growth. Jag tror att alltså uthyrningsverksamhet eller rentalverksamhet i det vi håller på med, det har en stor tillväxtmöjlighet fortfarande. Det är att vi ska kunna utnyttja våra skalfördelar och det faktum att vi är ett betydande bolag. Vi finns i 10 länder, omsätter 600 miljoner euro ungefär. Vi har över 300 kundcenter, vi har 2500 anställda och vi har en väldigt stark balansräkning. Our customer first strategy is based on improving partnerships with our customers. Man arbetar med kundens behov och försöker hjälpa kunden på ett bra vis och att man har den här ansvarstagandet ute i verksamheten, att man faktiskt vill hjälpa kunden så bra som möjligt. Vi måste utveckla ett starkare erbjudande till kund. Vi måste kunna leverera helhetslösningar till våra kunder som gör att våra kunder får en affär som är förenklad och mer lönsam. Det räcker idag inte med att bara leverera maskiner. Tarkoitus on, että me vahvistetaan ja parannetaan meidän tarjoamaa asiakaskokemusta ja sitä palvelukokemusta, kun asiakas tulee käymään meillä. Niin hänellä on hyvä fiilis käydä siellä ja hyvä fiilis tulla uudestaan. Jag ser ju en framtid där vi tar ett större ansvar också i värdekedjan mot kanske våra största kunder och hjälper dem med mer än vad vi gör i dagens läge. Så mer utifrån de här ett lösningsperspektiv och leverera nyckelfärdiga lösningar åt kunden. Our focus is on developing secure, environmentally considerate and energy efficient solutions for our clients. Vi kan tillföra någonting till inte bara byggindustrin utan till andra verksamheter där ett värde kommer att skapas. Dels med den logistiska kunskapen vi har, men också runt miljö och säkerhet. Till exempel säga waste management som är en miljöfaktor där vi kan bidra väldigt mycket om vi är tidigt inne i planeringen tillsammans med kund. Och där ligger ett huvudfokus nu framåt. Ramirent's core, the rental business, is a sustainable foundation. Ramirent och uthyrning som sektor ligger precis ändå rätt i tiden. Rental i grunden är ett hållbart sätt att använda utrustningar på eftersom det blir många användare på samma utrustning. Så bara sättet att hantera utrustningen på genom att en utrustning har många användare är hållbart och ekologiskt ur ett längre perspektiv. We will continue improving the customer experience by expanding our customer value proposition. The vision is to set benchmark for industry performance and customer service through our offering of integrated rental solutions. Jag tror att digitaliseringen i våran affärsprocess kommer att fortsätta, vilket kommer att öka flexibiliteten för kunder och för oss själva. Vår verksamhet kommer att ta ganska stora steg under de närmaste 5 åren. Our 60 years of experience and the Ramirent team are the key to our future success. Det är en fantastisk driv i bolaget och en vilja framåt och en väldigt dynamisk kultur. Det är inte siffrorna per se som gör bolaget, utan det är människorna som gör. Vi kommer utveckla tjänsterna runt våra maskiner. Och det sammanfattas ju då i ordet modern machines. Och vi är säkra på att vi kommer att kunna bygga kundvärde i de lösningarna. Och då med andra ord öka effektiviteten för våra kunder att på det sättet också kunna hyra ut mer maskiner och mer säkerhet, mer miljö och mer logistik.
Together we develop, grow and improve your business. Our knowledge and service is the key to success. Ramirent is more than machines.